Det pumpande adrenalinet under uppvärmningen. Glädjen efter perfekt assist eller ett magiskt mål. Lyckan efter en vinst. Besvikelsen efter en förlust. Det är känslor som alltid finns på planen. Men många bär något annat inom sig. Och det försvinner inte efter slutsignalen. Det finns det fram till nästa match. Och nästa. Inga poäng, segrar, medaljer kan få det att försvinna. I Sverige är det en person var sjätte timme som tar sitt liv. Det är fyra människor varje dag. Inom elitidrotten drabbas ungefär 40% av utövarna av psykisk ohälsa under sin karriär. Men ingen pratar om det. Tills nu. Nu bryter vi tystnaden för att få fler att våga prata om sina känslor. För att få fler att våga söka professionell vård. För tillsammans kan vi skapa en skillnad. En skillnad som räddar liv. För ingen ska behöva lida av psykisk ohälsa. I hemlighet. Du är aldrig ensam. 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 Du är aldrig ensam.